Jag vet inte vad du heter och du vet inte vad jag heter. Jag har fått läsa på plankan så jag är fel, så jag vet inte att du packar upp detta. Och jag vet inte vad han heter, för han känner inte dig. Va? Oh my god. Stanna där du är, jag kommer. Alltså jag fattar liksom inte varför jag får till den här Göteborgsdialekten ibland, alltså. Vad fan? Det sa inte jag kunna. Det är Glenn Husseins fel alltså. Jag tycker om han alldeles för mycket, men det är en riktigt god gubbe det. Eller vad säger du, brorsan? Han blir ursäkt till. Du har lite luft, men den dör då. Hörrni, jag har ett förslag. Ja. Tycker ni att jag ska ta och höra av mig till Uppdrag Mat och höra med Mauri om han har lust att spela in en video med mig, så kan jag göra en video där jag gör min cowboy röra, så får han smaka den. Ja, visst. Eller rullar kan jag göra. Ja. För han har ju träffat Carl-Johan Granqvist, och sen har han träffat Edvard Blom ju, så det är ju lite av en kunglighet det här är ju. Mustiga Mauri. Brorsan. Ja. Båt till Sverige. Blöder inte båt igen. Så brukar jag säga. Håll du på? Nej. Det är Andreas. Det är Andreas. Ja. Hur mycket kostar en buffa nu du har, bro? Det är ju en DLC ju. Ja. Så 40 kronor. Så jag, jag ska säga det att då när vi ska göra gris så behöver du göra två saker. Nej, ja. Du behöver ett, ett tält, om inte Andreas kanske kan bjussa på det. Mm. Och sen så ska du ställa om klockan. Mm. Jag vet inte, jag har alla mina tält redan utsatta. Okej. Okay. Men du kan väl bara köpa ett? Men det kostar fan 16 000. Du får väl bjuda! Ju lite på dig själv, alltså vad fan, alltså du som sitter med 1,2 miljoner i ägardollar, alltså du ska fan nej, inte säga att det är dyrt. Jag sitter med 2,6 miljoner. Ja men skitsamma. Du har betydligt mer än vad vi har. Och där kraschade mitt spel. Ja, nej. Fitta. Fitta. Det kunde man ge sig fan på också. Så får man sätta sig och ta en cig. Så hör man djur i luften. Of course! Och det är ett rådjur med som är äckligt nära mig. Oh ja, den är inte mer än en halv meter framför. Andreas här, han har ju skjutit så det står härliga till. Men inte tillräckligt. Aha. Jag vet inte hur många jag har missat att plocka upp, men skitsamma. Det drabbar ingen fattig.
Nej, det det ska ju komma från dig. Det är du som sitter med 2,6 mille på pengabalans. Alltså det är ju fan vad du plockar bison, Andreas. Jajamän. Den största inkomstkällan i spelet på denna bana. Ja. Och så blir det inga till oss. Jo, de återkommer ju hela tiden. Ja, jo. Vet jag väl. Skulle bara kolla så att det var med. Två till. Jag ska också hoppa. Ja. Jag håller han på så här, vet du. Då behöver han inte spela överhuvudtaget med oss. Aha. Om vi ska ta till exempel då. Om jag till exempel får syn på en bison och jag... Och jag liksom får in en träff, alltså typ så här bakom lungorna, och jag skjuter med en 300, då kan den säkerligen springa 5 mil innan han ligger sig. Ja. Men jag såg en kron gjort jag, Kasper. En sjua, vet du. Riktigt stora horn, vet du. Jävligt fin hornkrona. Och Andreas, den jäveln, han länsade nästan hela Emils karta på bison. Ja, och jag sitter fast också, så nu kommer jag ingen vart. Tack ska du ha. Du är bara någonstans. Så, nu fick jag kicka han. Han var så jävla jobbig. Ja. Bara hans röst får mig att vilja slå in ansiktet på honom. Just. Ja, men ja. Han har ju för det är det fan enda han har suttit och gjort. Han har kacklat om sina jävla bekymmer. Ja, ja. Ja, vi det är fan inte någon jävla Dr. Phil i mitt jävla party. Nej, nej. Men kasta ut Gabbe då när du ändå är igång. Nej, han är ju, han sköter ju sig. Alltså. Ja. Det är så dags nu med det då. Vadå? Nej, för att de gångerna som jag och Gabbe har suttit och spelat tillsammans, alltså, han har inte gjort någonting annat än att bara glappa med foderluckan hela tiden. Och jag har bara sagt åt det, alltså jag har bara sagt till han gång på gång: nu håller du käft! Ja, hädanefter så jag kommer att säga detta till er redan nu, som ni vet, att hädanefter så kommer jag att göra mina videos på engelska. Jag har börjat att nå ut till England nu igen. Men jag vet inte, som Ludde heller, typ som det var: varför snackar du engelska för? För jag vill. Ja, men typ. Varför pratar du svenska engelska för? Kommer jag om ni fortsätter prata engelska kommer jag att subscriba på dig. Men gör det då. Oj, vad rädd jag blir. Kom igen, det var otroligt. Jag tror jag menar vi är läskiga. Men på grund av det här med pandemin och det, alltså hela Kristianstad har ju gått åt helvete. Nu har de till och med ändrat öppettiderna på Netto här. Så nu öppnar de inte förrän klockan 2 och stänger 6. Oj då. Mhm. Icke bra. Nej, men det är på grund av coronapandemin, alltså det här är sjukt. Och den jävla Löfven också, han visste om pandemin med innan den bröt ut. Han gör ingen, jag sitter och petar sig av. Han visste om detta. Han visste om att detta skulle hända Sverige och hela världen. Till och med Trump visste om detta. Och de säger ingenting förrän nu. Såna jädra fucking stolpskott det finns, alltså. Nu kanske du också fattar varför jag väljer att rösta på höger. Ja. Därför att när den där så kallade statsministern Löfven, eller Röven som jag kallar honom, han bara lovar och lovar, men håller någonting utav det han säger? Nej. Han ser bort, ja. han kan inte sitta där i. Han kan hoppa och skita.
Jag är stolt sverigedemokrat. Det är ingen som kan ändra på det. Gå från sossarna till sverigedemokraterna. Tänk om kaffet ut och slut. Ja, det var ju eventuellt skriverier om det jag med nu i pandemitider. Alltså det var skriverier om det. Alltså typ som så här, bara nu under coronakrisen, kaffet kan komma att ta slut. Ja. Jag är nog den enda som inte är pengakåt alltså. Alltså, jag säger som så här att pengar, det är en bra att ha sak. Men det är inte allt för mig. Det som är allt för mig, det är det att jag har vänner som bryr sig, en familj som bryr sig, och att jag har goda vänner att umgås med, sådana som verkligen har ett hjärta av guld. Det är kärlek för mig. Så pengar, det är inte allt. Oj, det blir så köttkopp där då. Ja, Helga, vi är här i köket. Kom du. Man kan bära lilla Helga på sin arm. Man kan ha hon i sin säng för att bli varm. Fall man fryser och är ensam en natt. Man kan göra många saker med en katt. Den här femman fick jag fulla poäng för, och det blev bara en silver. 900 000. Ja. Då sätter man en extra nolla, så då blir det 90 000. Men kan jag känna... Nej, det blir 90 miljoner. Det är ingen dålig längre, eller? Nej. Eller vänta, det heter 90 miljoner. 900 miljoner. Nej, 9 miljoner. 9 miljoner, jävlar. Hur mycket pengar är den värd? 900. 900 000. 900 dollar. Ja, 900 000 dollar. Jag vore en lykt... Jag kan inte en Andreas, men en lyktigaste av alla. 7,2 mille. Aha. Tack, då vet vi det. För det var inte dåligt. Dollarn brukar ligga mellan cirka 8. Man får räkna gånger 10 där, typ. Men den är ju inte värd 10, den är ju mellan 8 och 9. Ja, jo, men alltså man brukar alltid avrunda uppåt så. Till och med, jag tror att det är så mycket om det sker. Tyst! Jävlar! Vad hände, Andreas? Jag trävlade till tältet precis när tåget kom, så det bara tutade på mig. Oj då.